Man räknar att det finns ungefär 30 vänsterstyrda bilar kvar i världen. Hallå, hallå! Hej, hej! Hur är läget? Det är fint, det är spännande att visa sina bilar. Jaha. För du har 2 bilar här som jag aldrig sett. Ja. Men jag har hört talas om dem, men jag har aldrig sett. Vad är det för någonting? Du är inte speciellt unik, för det är inte många som har sett den faktiskt. En som heter Sunbeam Talbot och en som heter Sunbeam Alpine. Sunbeam Talbot är då ursprungsbilen som den är byggd på. Den fanns ju då i 4-dörrars salonbilar och den fanns 4-dörrars seater, ja, en convertible, och den fanns i Alpine-versionen 2-sitsig. Det ingår ju i något som heter Roots-koncernen och där är det ju Sunbeam, Singer, Humber, Hillman känner man igen också ju. Ja. Och sen har de ju en lastbilsdivision som heter Comer. Det är de som är där, men koncernen finns ju inte kvar längre utan de gick upp i något med Talbot och sen försvann det ut i periferin med många andra tillverkare också. Ju. Började med den här gula då, att det var en aktion utanför Vetlanda här på 90-91 på en möbelfabrik som skulle läggas ner och där var även den här bilen till salu. Och jag gick förbi den ett par, 3 gånger och tyckte det var en ful bil. Vem kan få köpa en sån bil? Men efter många svängar fram och tillbaka och om och men och olika möjligheter så blev det så att jag blev ägare till bilen i alla fall. Inte på den aktionen men på ett annat sätt. Och började plocka ner den som man gör entusiastisk. Jag ska bara fixa lite där och lite där. Och det tror jag det är en detalj och sen tror jag det är en detalj och sen tror jag det är alla detaljer. Och sen stod det bara ett skal kvar för uppbyggnad. Däremot har jag inte tagit av den bilen ifrån ramen utan den har alltid stått på ram. Och det tog då som sagt från 91 till år 2000 när den var klar. Och sen, ja, gav det ena eller andra. Då gick jag med i klubben, den här Roots-klubben då som jag är engagerad i idag. Och då var det en annan medlem som ägde den här andra Alpinen som hade väl kommit till det läget att han kände att nu orkade han inte hålla på längre och renovera utan efter mycket tjat och från min sida så till slut så fick jag köpa bilen och gjorde så 2011 utav en herre ifrån Varberg och den har då varit nysåld i Sverige så att den har en svensk historia och den andra har då en amerikansk historia som importerats därifrån. Men vad visste du om de här bilarna innan? Inte någonting, inte jag köpte. Och jag har alltså kontrollerat mycket och undrat mycket hur tanken var. Och jag har sökt upp den här bilen i USA, var den har gått. Och då hittade jag även papper för jag blev nyfiken att det står att den har gått i amerikanska välgörenhetsparader. Det lät som en saga, det låg en liten lapp i handskfacket. Men sen visade det sig då att baksätet är förhöjt. Det är bara att det är dubbla fjädrar, det är inte något att golvet är högt. Det är bak eller bensintanken eller bakaxel, utan för det hade inte behövt att vara så högt. Så sitter man i baksätet så har man huvudet över de som sitter fram. Så visst, det kan ha varit några tävlingar utan någonting eller man har suttit där bak och vinkat åt folk så här. Och det är så att när cabrioleten uppfälls så har du huvudet i taket i cabben så att det är inte bekvämt i baksätet. De är ju handbyggda i och med att den amerikanska återförsäljaren för de här bilarna ville ha en sportigare modell. Den fanns bara i 4-dörrars salon som såg ut som en 4-dörrars salon verkligen. Och då lämnades den till en karosserifabrik i England för att byggas om och de kapade av dem och snyggade till dem då. Och den fabriken gjorde även Rolls-Royce begravningsbilar. Alltså det var en specialiserad karosserifirma som till sedermera också blev ägd av Roots-koncernen. Och sen lämnades de över till respektive återförsäljare och fick en framtid. Men endast under de här 3 årsmodellerna då, 53, 54 och 55. Och sen var den sagan slut. Just namnet Alpine kom ju från att han vann det alpinska rallyt på 50-talet med Stirling Moss körde de här bilarna då. Och det var därför den sportiga som de vann med fick namnet Sunbeam Alpine. Men du var väldigt bra skick på de här grejerna. De är ju då helrenoverade. Den här första bilen här då är ju totalt renoverad då ifrån ursprung. Så det har jag varit, som programmet säger, nördat in väldigt på. Det var ju gjort med vissa millimetergänger då i vissa muttrar och skruvar. Men de svetsade jag igen och borrade upp.
och gängade upp till engelska tum med Whitford-gänga, BSF-gänga då, letade upp, trodde jag, lite lätt nya skruvar och grejer. Det visade sig då att skruvar och muttrar att de här bilarna där hade utgått så länge. Men jag fick till slut kontakt med Triumph motorcykelrenoverare i England. Och de hade samma gänga och samma stigningar på sina bultar och muttrar. Så där kunde jag köpa en hel del sådana grejer till bilen. Så det har varit en utmaning. Och sen har jag haft hjälp också med plåtdetaljer och lackeringar och sånt, så att allt har jag inte gjort själv. Mitt motto har väl varit att göra ett väldigt bra grundjobb på bilarna. Det får hellre ta längre tid och jag kan spara ihop lite pengar till att göra det bra än att jag ska bli besviken efter 3-4 år igen och att det börjar rosta och det ska börja gå tillbaka. Det har ju tagit många timmar och mycket tid att sitta framför datorn och leta delar. Jag har nått en emblem som jag köpte från Australien som jag hittade på eBay. När jag renoverade den andra bilen då, som jag gjorde mellan 91 och 00, då var ju inte internethandeln utbredd på det sättet. Utan då köpte jag ju engelska dagstidningar och läste, och även motortidningar, och läste deras annonser och kunde hitta grejer för att köpa från England. För i och med att detta har varit så bilar med så små volymer så det har aldrig funnits någon nytillverkning efter att bilarna lämnade fabriken, utan det var de reservdelarna som gjordes till de sålda bilarna och sen blev det inte mer. Men hur många tillverkas det då? Totalt så tillverkas det 3000 bilar, 1200 ungefär utav den här Alpinen och 1300 då utav den 4-seater convertible. Merparten av de öppna bilarna gick till den amerikanska marknaden. Så det finns faktiskt mindre antal kvar av den högerstyrda versionen utav Alpine då än det finns av vänsterstyrda. Men de vänsterstyrda finns då i USA. Man räknar att det finns ungefär 30 vänsterstyrda bilar kvar i världen av respektive modell. Det är inte många, men det var heller inte många från början. Det var 1200-1500 bilar utav dem då. Men det är även så, de här sedanmodellerna som tillverkades ganska många av har ju också försvunnit. För det är ju ingen som sparar en 4-dörrars sedan idag. Eller har gjort i alla fall, utan de flesta har ju varit sportmodellerna, cabriolet och kupéer och så. Så i Sverige så finns det 2 bilar i trafik utav den här Alpinen och 2 bilar utav Talboten, Sunbeam Talboten. Sen finns det lite bilar som är på gång och ligger i lådor och för framtida renoveringar och som fortfarande har hoppet uppe att det ska bli färdiga med bilarna. Vet du vad kostar en sån här bil 55? Ja, papper på det. Den såldes ju ny i Sverige. Då kostade den 16 000 på Stockholms bilsalong 1954 då, som var året efter det här då. Om det är en 53 så kostade den 16 400 kronor. Det är jättemycket pengar. Det var jättemycket pengar. Det var så riktigt mycket pengar. Det var, om du jämför med Jaguar så var den i övre skicket av vad Jaguars finaste modeller kostade. Och därför blev det ju heller inte många bilar sålda, för att det var ju en väldigt okänd bil i Sverige. Det är bra fjung gamla grejer när man öppnar så. Vad sitter det för motor i de här då? Det är en egen konstruktion, en Sunbeam motor som även satt i Humber. En 2,3 liters på 84 hästkrafter. En toppventilare, modernare motor då, men oerhört tung, väldigt tung. Och så den har jättefart, resurser är det inte. Men stryktålig maskin och ett väldigt vridmoment, stark som en oxe är den. Men jag har inte provat hur fort den går och vill inte göra det heller, för att vägegenskaperna saknar man ju som mot vad det finns på moderna bilar. Så är det 4-cylindrar då? Det är en 4-cylindrar, sagt. Ja. Den här exempelvis, om vi säger någonting som saknas, den här luftburken. Luftfiltret sitter ju här och sen är det ju bara en hållare över. Sökte jag med ljus och lykta i England, skrev på alla möjliga olika sidor om deras veteranbilar och deras olika marknader och även på Sunbeam-klubben och på. Helt omöjligt, och jag fick så många förslag. Sen tog jag en bild och gav det till min plåtslagare då, min kära Bengan. Och då sa han, ja, jag ska fundera lite på det, sa han. Och sen var jag där hos honom några 3-4 veckor senare. Då hade han gjort en exakt kopia på ett original. Det finns inte någon som skiljer. Så tänkte jag att jag lägger ut den på den engelska sidan och visar att man kan göra en sån.
Och jag tror jag fick 75 frågningar om jag kan göra fler sådana bilar. Kan du inte göra fler? Kan du inte göra fler? De har sökt överallt. För det är en exakt kopia på så det samma pressningar, samma väck, samma storlek. Det är fantastiskt med ett sånt gediget, kunnigt hantverk. Det var också så man letade efter, hittade det ju speciella. Det ska inte vara vita sådana helvita kanter utan de ska ju ha en viss ton då så att de stämmer med åren, för det var inte vita kedjelister i klädseln då, utan signalringen mitt på ratten var ju still. Så var ju blinkisen där då. Blinkis vänster och höger. Så jag tycker det är lite häftigt om du ser på bakljusen. Ser du, så är det är ju vita baklampor. Och så att när du slår på så får du det röda ljuset. Nu tyckte man var häftigt för 15 år sedan att man kunde ha vita baklampor. Jag vet, golfar och så att man skulle ha vita bakljus, det var ju tufft. Eller man hade en Audi med lite häftigare. Men det hade de redan på 50-talet på de engelska bilarna, så vilka föregångare det var. Det är ju ett väldigt långt bagage. Det är en helt annan konstruktion på det bagaget då som är så svängt. Och sen är det ju reservhjulet här under. Ja. Så, där ligger ju reservhjulet under. Ännu mer ställen att kunna få in fukt och rost. Ja, men det var rostigt där, jag lovar dig. Det har lyckats även där att komma in. Det är roligt att det är samma bil, samma årsmodell, men de ser så fruktansvärt olika ut. Ja, man följer listen här som jag säger. Och listen där. Så därifrån och ner till golvet är det ju samma bil. Oj, det här var lite grejer. Men det är ju mer som ett väldigt mycket mindre bagage då. Ja. Cabrioleten ligger ju bakom ryggstödet här då. Ja. Och därför blir det som en liten ficka ner här. Helt klart mycket mindre bagageutrymme. Sen här är det plats då för verktyg. Det är också samma nyckel där man öppnar här. Så. Kromet var bra på båda bilarna. Det var fint, så det har jag inte gjort någonting åt. Och även lister och sånt så kunde jag polera upp dem. Det blir ju så med tiden när bilarna har ju varit omlackerade ett antal gånger och de har maskerat över listen, så är färgen kommer, så man kunde skrapa lite försiktigt på listen för att se hur många färglager. Många gånger den var lackerad också. En liten kul detalj är att de har satt klockan i backspegeln. Det är ju alltså mycket sådana lustiga lösningar, vet du. Just den här som vi står framför nu är ju då en tvåsitsig Alpine och den har ju speciell filmhistoria också. Det är ju så att Grace Kelly och Cary Grant gjorde en Hitchcock-film på 50-talet som heter Ta fast tjuven. Och där de hade en liten, för den tiden avancerad kärleksscen i den här bilen, i det här lilla framsätet. Och det har gjort bilen som en väldigt het så kallad filmbil. Att många tycker att det är en speciell bil bara för att den här scenen är inspelad i Monaco. Jag tror inte det är den bilen jag har här, men även denna bilen har en speciell historia. I Sverige klassas det som 55 års modell, men när jag sökt upp dess ursprung på fabriken i England, som faktiskt finns uppgifter kvar, att bilen lämnades 1953 och det är en 53 års modell. Och såldes för export till något land, men detta landet var okänt. Så bilen var försvunnen då i nästan 2 år. Och det har ryktats om denna bilen då har varit med om filminspelningen till den här Ta fast tjuven med Grace Kelly. Du vet, det är ju så här att vi har ju fått kontakt ifrån USA. Det finns ett program i USA som heter ungefär Antikdeckarna. Det fanns i Sverige också. Att man kan lämna in sin tavla som man har köpt för jättemycket pengar och tycker då att den vill jag verkligen ha ett ursprungskontrollerad. Är detta sant att det här är en Carl Larsson eller en Rembrandt eller vad det nu är då? I USA är det gjort likadant. Den här bilen såldes, en sån här bil såldes i England eller i USA för fruktansvärt mycket pengar som skulle vara då den här Grace Kelly-bilen. Men det visade sig då i det programmet att det var inte den bilen. Alla övriga ägare till dessa bilar runt om i världen har fått en förfrågan ifrån programmet att de vill ha reda på vilka chassinummer vi har på våra bilar, för de vill försöka spåra den här bilen. Och det är där grunden har kommit den lite spännande historien att den här bilen har varit borta i
2 år nästan då, ifrån 53 till 55 innan den såldes. Vad har bilen varit under den tiden? Ingen vet någonting. Man vet så mycket att det gick 2 bilar från England till filminspelningen i Monaco, men en skrotades i Monaco under filminspelningen och en bil är fortfarande då borta. Ingen vet var den har tagit vägen. Det är därför man har lite där kittlande fantasin. Det är jävla häftigt, det vill man ju veta om det är den bilen. Så här är filmen. Och den spelades in 1955 tror jag det var. Jag tror personligen inte på detta längre, utan det har förmodligen sin naturliga förklaring att bilen har exporterats till något land. Sen har han gått tillbaka till England för att sedermera i slutet på 1954 exporteras till Sverige och säljas till kund här då. Vilka fantastiska bilar! Tycker du det? Vad kul! Ja, det här var jätteroligt att se. Nu har vi satt bort lite tid på lite nörda in oss i bilarnas värld. Då ska vi ta och försöka ses i sommar, för jag skulle jättegärna vilja se de här på vägen. Absolut. Då får vi säga på återseende då. Välkommen. Hej på dig. Hej hej.